Hej allesammans och välkomna till en ny kalenderöppning. Idag ska vi öppna inget mindre än Pretty Little Things Beauty Advent Calendar. Och Pretty Little Thing är ju en brittisk fast fashion, vad ska man säga, butik. Och de skickar till Sverige, de skickar hela sitt sortiment till Sverige. Och de har en adventskalender, för att jag tror att det här är tredje eller fjärde året som jag öppnar Pretty Little Thing. Den är inte jättedyr, men den har också varierat ganska kraftigt i pris genom åren. Och de är inte, och framförallt så har det varierat väldigt kraftigt i innehåll. Vissa år har varit jättebra, vissa år not so much. Och idag tänkte jag i alla fall att vi tillsammans skulle öppna Pretty Little Things Beauty Advent Calendar. Och den ser ut så här. Om jag minns rätt så kanske, jag hoppas det kanske är så farligt. De brukar, den ser ut så här. Den är ganska stor, den är inte så tung, vilket betyder att det antagligen inte är så jättemycket fullstorlekar i den. Den kostar inte jättemycket, jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg vad jag betalade för den, men jag kan ju kolla det medan jag pratar om det här. Den är ganska fin, det brukar vara mycket blandat mellan smink och skönhet generellt. Den är värd 198 pund, så alltså 2500 ungefär. Den är värd, och den kostar 48 pund, så det är liksom inte en jättedyr kalender. Kom ihåg att svenska kronan är ganska svag mot punden just nu, så punden är värd väldigt mycket. Och jag fick inte betala någon tull, men jag kan inte garantera att det inte blir så för dig. Det är bara det att det blev inget för mig. Skitsamma, nu pratar vi inte om det här. Och nu vet du vem jag är. Ching eller ching ching, jag heter Margareta. Vid det här laget så har ni kanske koll på vem jag är. Men jag gör skönhetscontent året runt på den här YouTube-kanalen. Den enstaka vloggen, den enstaka resevloggen. Men vi fokuserar mainly på skönhet. Och vi är halvvägs igenom en säsong som jag kallar adventskalendersäsongen. Där jag öppnar över 100 adventskalendrar så att ni kan välja vilka som är allra bäst och vilka ni vill spendera pengarna på. Med det sagt så ska vi se om det här är något som är värt att spendera pengarna på. Jag betalade som sagt 48 pund. Vad kan det bli? 700 kronor kanske, ungefär. Plus frakt. I lucka numero uno så är det silkespapper. Jag älskar silkespapper. Det gör jag inte. Det var den första lögnen för idag. Oh, det var glas också. Det puttrar. Ni vet hur det är. Jag hatar att stänga av kameran när jag gör de här videorna. Åh, den är jättelångt bort. Tror ni på mig om jag säger att det är Mario Badescu i den? Eller ska jag pausa jag kanske? Nej, men vi kanske pratar i grupper så länge. Men alltså jag... Oj, oj, det är Mario Badescu. Åh, oj, oj, oj. Nu är jag helt snurrig. Okej. Nu är vi tillbaka, det är tur att vi börjar tidigt. Det här är Mario Badescus Hyaluronic Dew Cream. Många tycker om den här, Mario Badescu är inte mitt absoluta favoritmärke. De har väldigt mycket eteriska oljor som i sig inte är något farligt eller så. Men min hud tycker inte om den typen av parfym. Jag ska dra fram mig själv lite längre så jag ser det. Gud vilken kaotisk kalendervideo, det blir så när jag öppnar kalendrar så här sent. En liten bebis dagkräm i alla fall. Tvåan är här nere i hörnet, det kommer att riva lite nu när jag drar ut den här. Han var inte så farligt. Lucka nummer två. Oh, som sagt, här kan man inte riktigt jämföra heller med e-handlarna som har, ni vet, kalendrar som kostar 5000 kronor, förstår ni? Det går liksom inte riktigt att jämföra. Utan det är definitivt en kalender som är det billigare spektrat. I den här så är det från Pretty Little Things egna märke och det är en fransböjare. Och det är alltså deras egna märke, fransböjare. Har inte testat, men en fransböjare tycker jag alltid är kul när de kommer i kalendrarna. Det är en sån här perfekt utfyllnadsprodukt som jag tror att jättemånga skulle behöva en ny eller, du vet så, eller behöva en för första gången. Jag förstår. Lucka nummer tre. Trea, nolla, nej det är 30. Nolla, trea. Det är ett par lösögonfransar i den här grejen, det kan jag säga. Ifrån Land of Lashes, wow, så är det vilka jävla fransar. Land of Lashes, deras girl boss. Ser ni de här fransarna? Det ser ut som de mest, aldrig sett något mer brittiskt i hela mitt liv. Volume kan vi ju säga. Lucka nummer fyra. Herregud.
I lucka nummer 4 så har vi en liten krämeluring tror jag. För det känns som kanske en kikmask. Ah, de här har vi fått väldigt mycket i år. Jag undrar om det här är någonting, ett som Starskin försöker få bort ur sitt sortiment, eller om det är någonting nytt. Det här är nog min 10:e sån här mask tror jag. Och jag gillar Starskin generellt, så jag är inte super arg på det. Men det här är Starskin Dream Kiss Plumping och Hydrating Bio Cellulosa Lip Mask. Och det är alltså en sån här liten mask som man sätter över läpparna. Men vi har fått dem i orimligt många kalendrar, måste jag säga. Så det känns ju som någonting som de vill pusha i alla fall, eller få bort. Det är svårt att avgöra ibland. Lucka nummer 5. Hatar när det är prasselpapper samtidigt som jag fattar att det skyddar produkterna. Det är tokigt. Här har vi en fransböjare tänker jag säga. Det har vi ju inte. Det här är en dual sharpener. Alltså det är en... Men jävlar. Det är en... Men gud, varför tänker jag på fransböjare och allt det? Fransböjare. Det är en pennvässare för sminkpennor. Ja, jag tycker att det här sätter standarden ganska mycket. Det är i de här alltså. Lord have a mercy. Vi ska se. Det här kan fortfarande bli riktigt bra, men vi får se, vet ni. Vi ska se vad det är. Jag stoppar tillbaka med för den här kalendern kommer kollapsa annars. Det här är ifrån Aroma Active. Det är alltså ett aromamärke som garanterat har mycket doft i sig, som jag då inte gillar. Eller i alla fall inte älskar när det är mycket eteriska oljor. Men det här är alltså en Universal Repair Cream. Patchouli och lavender aroma, immortell. Definitivt mycket doft på den här. Will not be using it. Jag vill säga dock att aroma terapi, nej men alltså dofter i saker är ju ingenting nytt eller någonting som alla ogillar. Jag bara ogillar lite. Har den här läppen smetat ut sig redan? Det är bara för jag snackar så mycket goja. Det har den inte. Jag älskar den här. Det är Fenty Beauty's Lip Stains. Skål. Älskar. Det här är lucka nummer 7. Världens minsta grej i universums största låda. Jag undrar varför de väljer att ta en sån här stor låda när alla saker är så här små. Och herregud, en till aromaprodukt. Du vet, ett år fick vi typ 50 såna här. Det här är det värsta jag vet. Det här är från This Works. Det är deras lavendelspray typ på kudden. Slipgrejen och allt jag känner är bara migrän. Dunk, dunk, dunk. Lite mer migrän. Dunk, dunk, dunk. Huh. Nej, nej. 8. Absolut hatar den. Alltså, with a burning passion. För brukar jag försöka vara så här. Det är säkert någon som gillar det, men alltså Lord have mercy. Jag har aldrig hört någon som säger att de gillar den. Varför måste den vara med i varenda adventskalender som vi någonsin har sett? Vad är det här? Det här är den minsta. Fattar ni hur billigt Cetaphil är? Jag älskar Cetaphil. Men förstår ni hur billigt det är? Och det här är en världens minsta gentle skin cleanser. Jag tycker Cetaphils rengöringar är löjligt bra. Deras nya hydrating foaming cleanser är... Alltså det är gudarnas gåva till denna jord. Men det här då? Världens minsta. Ja. Låt oss säga att det här är ju en kanske inte en toppvinnare. Vad är det ens den här? Låt oss se. Jag såg någon liten kommentar som var så här: det här är den värsta kalendern Pretty Little Things har gjort. Men det är så många som gör den typen av video bara för att få views. Och jag försöker ju gå in i alla kalendrar och så här. Det här kommer vara en bra kalender. Men jag vet fan hörni. We have a pencil. Jag gissar på. Ifrån märket Peaches and Cream så har vi fått en highlighter pensel. Den här känns ljuvlig, ser precis ut som Kajas vill jag säga. Nej gud, vet du vad den här ser ut som? Ja, den är väldigt lik Hayas. Den här ser jävligt mycket ut som glossklatspensel. Jag vill säga, jag har ingen aning om vart de här är gjorda, ingenting. Men, it's hella like. Och den här är jätteskön. Okej, älskar. Den ska stanna hos mig. Älskar att få högkvalitativa spindlar. Nu du, Lord have mercy. Penslar i kalendrarna. För att jag tycker att penslar är någonting som folk lägger för lite pengar på. Och Peaches and Cream är jättebra, jag har flera pensla sen tidigare. Nu har jag tappat bort mig. Var vi på 8? Nej, 9 måste vi ha varit på. Då ska vi till 10.
10, 10, 10. Jag har börjat slänga ut det på bordet nu så jag inte slänger iväg dem. Helt åt helvete. Vad är det här? Något och jättelitet, ett Carmex, skojar ni eller? Åh herregud, vanilj! Har Carmex ett vanilj? I'm keeping that for myself. Vanilj Carmex. Jag vill bara säga att det är väldigt mycket, det är väldigt mycket billiga grejer i den här. Små och så. Det här kostar exakt 1 krona för dem att köpa in. Jag vet att det här är en billigare kalender, men så billig är den inte. Några utav kalendersäsongens bästa kalendrar hittills kostar 999. Och det här är inte så mycket mindre än 999. Lite bara. Och då tycker jag hellre du ska köpa en sån i lucka nummer 11. Här har vi mer ögonskugga. Nej, ögonskugga. Ögonlös fransar. Fransar är det, tror jag. Pretty Little Thing Foamix Extra Lash 1-0. Det är liksom så mycket plast. Behövde vi? This bag is made from 100% recyclable. Ja, ja, det var ju bra, men vad är det här då? Oj, vad fina. Oj, oj, oj. Oj, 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 vad fina. Wow. Wow, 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 wow. I'm keeping that for myself. Oh, wow. 12. Mycket trams eller trams idag. Vad är det här? Det är mycket oklart, vet jag. Jag vet att det här är hella mycket brittiskt, men det är en väldigt oklar kalender, tycker jag. Det här är vår. Jaha! Ifrån Brushworks, som jag för övrigt älskar, det är brittiskt, ja. Så har vi fått satin scrunchies. Alltså det är 2 såna här scrunchies, ni vet, i satin, som ska vara lite snällare mot håret. Det var ändå lite kul, tycker jag. Sorry for being negative. That's my jam today. Jag vaknade sån här morse och bara, I'm done. Ooh, vi har fått Bondi Sands. That's fancy. Bondi Sands är ju ett riktigt bra märke. Det är ett australiensiskt brunt av solmärke. Och vi har fått deras self-tanning drops i full storlek. Det är alltså dropparna till ansiktet. När man kan givetvis ha dem vad man vill. Men det är en full storlek droppar och brunt av sol. De här är riktigt bra. Riktigt, riktigt bra är de. Wow, okej. Nu kom det några luckor i rad som jag verkligen tyckte om. Det gör mig glad. 14. Vad har vi här då? Det är en tub av något slag. Ska jag se här. Om jag börjar bli sjuk nu hörni, då blir jag tokig. Det är inte läge. Jag är bara lite slemmig om ni undrar varför jag hostar. Det är en hårprodukt. Perfect Hair Protecting Mask Treatment från Bioven Barcelona. Aldrig hört talas om. Perfect Hair Protecting Mask. Det är i alla fall en hårmask. That's nice. 15. Den här har ändå shapat upp ganska bra. Från att jag gnällde sist. Men jag hinner väl gnälla lite till så hinner jag ångra mig igen till slutet. En gua sha. En revolution gua sha. Hade de lite överbliven stock, sörni, som de ville bli av med. De bara, åh, vi sålde inte de där 200 000 goa kärna när det var inne. Så här får ni en. Helvete, det är en typit här, den kan jag inte. Åh, sånt här kan jag bara inte med och lämna. Då tänker ni, men gör det sen, Margareta. Men Margareta har inte förmågan att göra det här sen. Hon kommer få en spunk då. Det här är i alla fall en sån här massering, goa kärna, ni vet. Och jag fattar grejen. Vet, de här kostar, det här är ju ändå bara i, den här kommer gå sönder på en sekund, det här är ju inte riktigt, det här är glas typ liksom. Eller sten, det är inte typ en rose quartz eller något annat som faktiskt finns lite belägg på att det gör saker liksom. Okej, jag har fått spjuk, det var plast på den här i alla fall. En gua sha, vi har inte fått så många år, förra året fick vi 600 miljoner gua sha. Då tänkte alla i hela världen att, jävlar vad vi ska massera nu. Och vi bara, no thank you. Lucka nummer 16.
Ingen mer fransar nu, för då tror inte jag att ni kommer gilla det. Okej, bryn tror jag. Ooh. Ifrån Morphe så har vi fått deras mascara Make It Big. Och den här är rätt ny ändå. Alltså det här är liksom en, det är en av deras senare släpp. Jag har faktiskt den här i fullstorlek där nere, men jag tror inte att jag har testat den än. Exciting. Mascara. 17. Den har vi här uppe. En beauty blender. En beauty blender. Okej, en sminksvamp. Den är också i plast. Märke, frågetecken. Bara framtaget för kalendern, gissar jag. Den är inte ens uttagen ur Kina-paketeringen. Alltså, de har inte ens lagt den i Pretty Little Things-paketering. Nu kommer Millie Lavovis här. Väldigt hård, men en sminksvamp nonetheless. Inte helt argt på det faktiskt. Det tror jag att många skulle tycka om. För att man går ju igenom en hel del sminksvampar, kan man ju säga. Wow, riv inte saker. 18 då. I lucka nummer 18 så har vi. Ja, vad har vi? Gud, de har verkligen bara, de har bara gått in på Shein och bara, jag tar lite från skönhets sidan och slänger i här. Här är liksom såna här, ni vet, engångs mascara wands liksom. Med rosa. Lord have mercy. Jag har ingen ursäkt. Jag tänker inte ens låtsas som att det är OARD eller 19 här är något större. Jag gick min lilla bovis. Ja, han sitter här. Okej. Okay. Oh! En fullstorlek ifrån Pixie. Det här är Pixie och Hello Kitty. Så det här är definitivt en restprodukt som inte har sålt, kan jag säga. Med det sagt så älskar jag Glow Toniken ifrån Pixie. Den är jättebra och det här är en bra storlek också. Det är fullstorleken. Och den har ju den här gulliga, ni vet. Åh, jag försökte. Aha, det är skruv. Hello Kitty huvudet. Jag har faktiskt en sån här. Men jag gissar att det här är 100% en restprodukt. Oh my God, vi har inte fått de här Pixie Glow Toniken sålda. Vill ni ha det till en kalender typ? That's how it works sometimes. Och jag kan säga det. Företag tror att de gör det smidigt. Men vi ser allihopa igenom det. I think. Här har vi någonting mer. Också något plockelig plock. Jag vet inte vad det är för plock. Oj, oj. Plockelig plock i nummer 20. Jag förstår vad folk menade med att det här var Pretty Little Things sämsta kalender hittills ändå. Här har vi en puderpuff också ifrån Brushworks. Älskar puderpuffar, älskar, älskar, älskar. Men det har varit väldigt mycket, alltså shit vad mycket sånt här småbös som, alltså spara pengarna. Köp det småböset som du behöver istället för liksom så här. Men det sagt, den här ska jag definitivt testa. För att jag gillar Brushworks. Och jag gillar som sagt verkligen puderpuffar också. 21, där har vi. Oh! En fullstorlek från märket Stila. Och där är det Stay All Day Smudge Stick Waterproof Eyeliner. Det var ändå roligt, jag älskar också Stila. Det finns ju i Sverige nu. Åh, vi har fått en blå Vivid Sapphire restprodukt. I'm just saying. Om det hade, åh, vilken fin. Oj, vilken fin. Hade det här inte varit en restprodukt, då hade vi fått den i svart eller brunt. Är det någonting annat? Om det inte är från ett väldigt edgy märke, alternativt en renodlad sminkkalender. Du kommer aldrig i färgad eyelash, det är alltid en restprodukt. Med det sagt, en annan som gillar färg super mycket och älskar Stila är ju glad att få den här. Men, it's not amazing. Hej mammas boobies. Det sitter en liten bovis här. Hej, får jag klappa dig? Vi ska snart gå och sova, gubben. Klockan är sent på natten när jag spelar in det här. Klockan är 22. Och Harley har inte förmågan att gå och lägga sig utan mig. Så jag får lägga på ett kol. I lucka nummer 22 så har vi en till från Carmex. Herregud! Har den bara varit på The General Dollar Store och köpt allt det billigaste de har hittat, eller? Det är fan ett skämt, eller? Carmex lip balm. Jag orkar inte ens. Orkar inte ens. 23. Näst sista. Här i så har vi en ifrån Project Lip. Så har vi fått deras plupp och fill lip, plump och fill lip liner. Det var en väldigt fin färg. Den heter Nude. En väldigt
brun färg. Väldigt, väldigt tjusig. Också fullstorlek. Vilket jag inte är på. Jag känner inte till det här sminkmärket. Men en fullstorlek i alla fall. Och så har vi sista luckan då, som är lucka nummer 24. Och det är en väldigt bra fråga vad det är. Jag hade gärna sett upp en ögonskogspalett eller någonting. Så hade de kanske balanserat upp lite. Men ifrån ett märke som heter Plumpit så har vi fått deras Hyaluronic Lip Plumper Ultimate Volume. Så vi har fått en fullstorlek igen. Lip Plumper. Oj, det är en sån här också, ni vet, som man, oh, som man klickar, klickar. Den här kanske vi måste testa ändå. Älskar att testa lip plumpers. Och det var det som var i Pretty Little Things adventskalender 2023. Jag kan säga det här och nu. Jag tycker definitivt att ni ska lägga pengarna på någonting annat. Alldeles för mycket småbös. Det är inte nödvändigtvis en dålig kalender. Alltså katastrof liksom. Men hade de kanske tagit bort ett, jag vet inte, sätta fyllprovet och en utav Carmex typ. Och fyllt på med två stycken bra fullstorlekar, typ en ögonskuggpalett och lite. Då hade det här kunnat vara en ganska okej kalender. Nu faller den tyvärr lite kort. För att den inte har de grejerna. Och det är min sista tanke om Pretty Little Thing. Jag vill gärna höra alla era tankar här nedanför. Och sen så önskar jag er en fantastisk dag. Glöm inte bort att prenumerera om du gillar smink, skönhet, adventskalendrar, mig, vloggar, resevloggar. Jag har lite utav allt. Jag hoppas att ni stannar kvar på kanalen. Så syns vi igen snart.